Det fanns en vrede i min familj som tycktes gå i arv på kvinnosidan. Min mormor hade den och hennes vredesutbrott skakade hela huset. Och min mamma varnade mig och sa att det där är farligt. Jag visste inte vad jag skulle tänka. Mamma var inte som mormor. Mamma var mycket tystare och försyntare och mer disciplinerad. Men hon hade vreden i sig hon också. Jag kunde höra den ibland i hennes steg. Och jag kunde se hur foten for ut mot kolboxen. Eller när hon reste sig från middagsbordet för att pappa hade anmärkt på maten. Hon sa ingenting. Men hon liksom vitnade inifrån. Hon hade vreden hon också. Även om den var tyst och vit. Och ibland när hon högg tag i mig för att hejda något av mina vredesutbrott, så hände det att jag såg en rädsla i hennes ögon som gjorde mig rädd. Kanske var vreden farlig i alla fall. Jag är född i en mycket snäll, mycket barnkär, småborgerlig familj i Stockholm för 76 år sedan. Jag var andra barnet, andra flickan. Men jag hade aldrig någon stora syster, för hon dog innan jag föddes. Fast hon fanns ju ändå där hemma. Jag föreställde mig henne alltid som mycket tyst och snäll och oerhört älskansvärd. Och själv var jag då ganska bråkig och högröstad och som sagt var ganska ilsken. Jag tyckte inte om att gå i ledband och jag tålde inte att man avbröt mina sysselsättningar. Men barn fick inte visa ilska då på 20-talet, i alla fall inte i mina kretsar. Det var förbjudet och för flickor var det naturligtvis dubbelt förbjudet. Hos oss var det dessutom så att det var syndigt. Mamma blev ledsen och Jesus blev ledsen. Och jag älskade båda två. Så därför fick jag, tror jag, en ganska randig barndom som pendlade mellan stora känslostormar och vredesutbrott och så skuldmedvetenhet och tysthet och nästan utplåning. Egentligen vet jag inte så mycket om min barndom. Jag kommer ihåg så dåligt. Men det lilla jag vet, det minns jag ganska tydligt. Det är som små, det finns inne mig som små remser, filmremser om man så vill, i slow motion. Och en sån där remsa har jag som berättar om hur ett barn lär sig förställning. Mina morföräldrar hade bondgård ute i Sorunda och där fick jag vara hela somrarna och det älskade jag. Där tyckte jag att jag var fri och inte så där påpassad som hemma i stan. Men den sommaren när jag fyllde 3 år, då blev den här vistelsen ovanligt lång. Jag var där ifrån maj och ända in i mörka oktober. Och det berodde på att min mamma väntade sitt tredje barn i oktober. Och hon mådde inte så bra och hon tyckte väl att jag skulle ha det bättre ute hos mormor. Och det hade jag säkert. Men mormor hade en trotjänarinna som hette Ingeborg som var ganska elak. Och Ingeborg hon sa till mig att du är så bråkig och så arg av dig så din mamma orkar inte med dig. Jag grubblade på det där fast jag trodde henne inte riktigt. Inte då. Och nu börjar den här lilla filmremsan då. Och den börjar med att jag står vid tröskeln i vår stora tambur på Brahegatan där vi bodde. Jag stod vid tröskeln in till salen. Och inne i salen vid mitt fönstret så sitter mamma. Och hon är så vacker. Men det gör så ont att titta på henne. Jag förstår inte varför det gör så ont att titta på henne. Hon vinkar och ler åt mig. Men samtidigt så håller hon fingret för munnen.
Och jag förstår med samma att det där byltet som hon har i knät, det är min lillebror. Och han sover och jag ska inte väcka honom. Men jag har inte ringaste lust att väcka honom. Plötsligt så vill jag inte se honom. Jag vill tillbaka till Sorunda och till mormor och till allt som har blivit mitt där ute. Mamma behöver inte mig längre. Hon har ju lillebror. Jag står där vid tröskeln. Jag kan se den nu. Den är låg och bred, trätröskel, brunmålad och så är en liten nött på mitten. Jag vill inte över den där tröskeln. Men då känner jag pappas hand i nacken. Jag är infångad. Och det börjar liksom glöda här inne i bröstet. Det är som en kanonkula som kan fara ut när som helst tvärs över rummet. Och döda mamma och lillebror. Det får ju absolut inte ske. Men jag vet inte hur det ska kunna hindras. Det är en hemsk stund där vid tröskeln. Men då händer något som kommer att hända mig senare i livet. Men jag tror att det här är första gången. Jag liksom klyvs uppifrån och ner. Och en del av mig blir stående kvar vid tröskeln. Och den andra delen går över tröskeln och genom salen och in till mamma. Och där stannar hon och sträcker upp handen och niger och säger: "God dag, tant." Och den delen av mig som står vid tröskeln blir alldeles jätteförskräckt. Men samtidigt så breder en skinande belåtenhet ut sig in i själen. Jag har ju fått hämnd. Jag har fått hämnd för den där förfärliga stunden vid tröskeln. Och den hämnden har jag fått inte genom att skrika och stampa som jag brukar, utan genom att nika och vara hövlig. Det är en upptäckt. Fast fram på natten sen så kommer ju samvetskvalen. Jag ligger i mörkret och lyssnar om mamma ska gråta. Så har jag legat förr, men då har jag tänkt att det var ett pappa som har varit elak mot mamma. Nu vet jag att det är jag. Det är något hemskt jag har gjort mot mamma. Och jag är precis så elak som elaka Ingeborg säger. Det finns något hemskt och starkt i mig som när som helst kan hoppa fram och ställa till elände. Nu tror jag ju att alla barn lever så här randigt, pendlande mellan lust och skuld. Men jag tror kanske också att den miljö som jag växte upp i förstärkte de här ränderna. Mina morföräldrar var första generationen av missionsförbundare. Och morfar höll söndagsskola ute på gården för alla traktens barn. Och i stan så gick pappa och mamma till Immanuelskyrkan som också tillhörde Svenska Missionsförbundet. Och där gick min bror och jag i söndagsskola. Så nog visste jag vad Jesus ville och inte ville. Men så var det då min starka vilja och min lust att gå förbjudna vägar. Det är ute i Sorunda och jag går på landsvägen utanför mormors fönster. Det är en het sommardag och vi är tre stycken. Det är grannens lite äldre pojke och grannens lite yngre flicka och så jag. Och vi går och släpar våra bara fötter i det där lena grå dammet som fanns på landsvägarna förr i världen. Och så börjar vi leta efter djur som parar sig. Flugor och fjärilar och insekter. Och det är väl inte så upphetsande för de här lantbarnen. Men jag blir lite till mig och börjar plötsligt dansa runt där mitt på vägen. Och virvla upp ett helt moln av damm omkring mig. Och inifrån det där molnet så skriker jag alla fula ord som jag har lärt mig den här sommaren. Pippa skriker jag och gänga och jucka. Då händer något oväntat. Den lilla flickan börjar plötsligt storgråta. Jag stirrar på henne, vad gråter du för? Hon snörvlar och snorar och pekar på mig och så säger hon: "Det här är inte min Ulla." Och orden träffar mig som ett knytnävsslag. Jag vet inte, det finns något
eko omkring dem. Det ekar av mamma och det ekar av Jesus. Så jag tvärvänder och rusar in till mormor. Och kastar mig in mot henne och borrar in ansiktet mot hennes sträva förkläde. Och så skriker jag: jag måste ha min vita klänning, jag måste ha min vita klänning. Nu måste jag ha den. Och mormor säger: vad ska du med den till mitt i veckan? Jag ska bara sitta stilla, säger jag. Jag ska bara sitta stilla. Och hon tittar lite undrande på mig så där, för att sitta stilla, det är ju det värsta jag vet. Men hon öppnar garderobsdörren och hon tar fram klänningen. Och den är det finaste jag har. Det är vit tyll och det är rosa siden och det är såna här blanka rosa sidenband som träs ut och in i tyllen. Och det är små rosenknoppar och små knappar. Jag har varit brudne på ett bröllop i den där klänningen. Men jag vet inte ett dugg vad jag ska med klänningen till nu. Men jag blir mycket lugnare när jag har fått den på mig. Och jag står alldeles stilla när mormor borstar håret och knyter i rosetten som hör till klänningen. Det är någon som ser på mig. Inte mormor. Högre upp. Så att jag går mycket stilla och värdigt går jag ut genom kammaren och genom salen och tamburen och ut genom glasverandan som jag aldrig går ut genom annars. Och jag är mycket noga med att stänga dörrarna försiktigt så det inte ska skramla. Och så går jag över gruset bort till linden och så tar jag en vit trädgårdsstol där. Och så drar jag den genom gräset bort till morfars cypress. Där sätter jag ner stolen och där kliver jag upp. Och där sitter jag i evigheter. Mycket nöjd med att någon ser på mig där jag sitter i min vita klänning. Men de där hemska orden, inte min Ulla, de snurrar säkert in i huvudet på mig. För jag har fått besvär den här tiden med att det finns för många Ullor i min värld. Inte bara mamma och pappa och mormors Ullan, utan det finns en elaka Ingeborgs Ulla och det finns en Lagers Ulla och det finns en Drängulla. Och i stan finns det söndagsskolullan och så småningom också skolullan. Och de är så olika de där. Och jag grubblar över om jag ljuger när jag går från den ena till den andra. Jag kan faktiskt inte riktigt tycka det. Till exempel så vet jag att jag älskar att gå med mamma till söndagsskolan på söndagsmorgnarna. Gatorna är så tomma och helgaktiga och mamma och jag är så fina och jag går och håller mammas handskklädda hand och det känns så fint och riktigt. Men hur kan det då finnas en annan Ulla som vet precis hur långt mammas blick når på Brahegatan och vet att när hon kommer utanför den blicken så kan hon börja hoppa och skutta och gå med en fot i rännsten och en på trottoaren och dra upp en bulle ur fickan och börja mumsa på. Det fick inte flickor göra på 20-talet, äta på gatan, det fick man inte. Men jag letar fram sockerbitar åt bryggarhästarna på Greturegatan och jag ropar åt bryggarkuskarna som jag ropar åt drängarna på Sorunda. Och i skolan är en ännu vildare Ulla som hittar på massor av upptåg och domderar med kamraterna och favoriserar somliga och är elak mot andra och kastar sig fram över bänken och viftar för att få frågorna. En Ulla som är så förvildad att mamma faktiskt går hem ifrån det första föräldramötet i skolan utan att ha hälsat på fröken. Det var inte hennes Ulla. Det var kanske så det började med lögnerna. Jag hade svårt att hålla ordning på alla mina olika Ullor. Och så ville jag förstås bevara mammas kärlek. Men samtidigt så kunde jag inte säga nej till de där kamraterna som sminkade sig och klädde ut sig och spelade teater. Det fick ju jag inte göra. Och då ville jag kanske skona mamma. Och så började jag ljuga. Men det svåra med lögnerna, det var att de kom så lätt. Jag behövde aldrig hitta på dem och liksom bara hoppade ut ur munnen. Men det värsta var att de inglade av sig.
De ynglade av sig så att det började bli krångligt i tillvaron. Och det allra svåraste blev nog när jag flyttade ifrån söndagsskolan och upp i juniorsalen i Manuskyrkan. För där hade vi ibland små bönestunder. Och då skulle vi, tyst bön, men i alla fall skulle vi bekänna våra synder och lova Jesus att vi inte skulle göra så mer. Men jag kunde inte be. För jag visste ju att jag inte skulle kunna låta bli att ljuga. Och så satt jag där med halvböjt huvud och tittade i väggen. Det var en vägg mellan, det var två fönster på kortsidan av den här salen. Och där i väggen så fanns det en spik. Och en kväll så började den där spiken blöda. Det kom faktiskt blodsdroppar fram ur den. Och jag blev ju hemskt rädd. Och jag frågade en kamrat, inte om blodet förstås, men om spiken. Och hon sa, ja visst, ja, det är en spik, det har väl hängt en tavla där. Men då förstod jag ju att blodet var för mig. Och jag tyckte att det ekade runt spiken. Du är inte min Ulla. Du är inte min Ulla. Gud vet hur det hade gått om jag inte hade blivit kroppsligt sjuk den hösten. Jag var väl 11 år då. Jag blev sjuk i hög feber och i halsböld först. Och det märkvärdiga var att jag sjuknade om och om igen hela vintern i olika febersjukdomar. Jag kommer inte ihåg dem nu. Men jag kommer ihåg att hela vintern var sån att jag knappt kom upp och blev frisk och kom tillbaka till skolan. Så låg jag mellan lakan igen och feber. Jag hade feber. Men det som var bra med den här febern, det var att den till slut brände bort alla ullorna. Det blev bara sjukullan kvar. Och mamma var så snäll mot sjukullan. Hon satt vid sängen var dag och läste högt om jag inte orkade läsa själv. Och hon lät mig ligga i pappas säng och ha dörrarna öppna ut mot salen så att jag kunde se och höra vad som hände ute i våningen. Det är klart att det var långtråkigt. Men jag lärde mig något, tror jag. Jag lärde mig lite grann att vara ensam. Och jag lärde mig att hitta på. Pappa hade ett nattduksbord vid sängen. Det var av gul björk. Och vad som fanns i den där lådan, det visste jag ju så länge. Men en dag när jag låg där och drog den där lådan lite fram och tillbaka, lite håglöst så där. Så fick jag plötsligt ögon för själva lådkanten när den kom fram ur nattduksbordet. Och den var inte av björk utan den var omålad och mjukt trä. Så jag tog en penna och drog ett streck, ett stort streck. Titta på det där strecket. Nu var det en dag. Så drog jag ett streck till och ett till och ett till. Och när jag hade 6 streck så drog jag ett sträck rakt igenom de här 6 och då var det en veckoklump. Jag var mycket stolt över de där veckoklumparna. Jag tyckte det var någonting som jag hade hittat på och en hemlighet som jag hade där i lådan som ingen visste om. Och de första veckoklumparna, de var väldigt stora och stiliga. Men sen blev de plötsligt små. Och jag vet vad som hände. Då hade jag börjat tänka på vad som skulle hända när det inte fanns någon plats kvar på lådan att rita på. Och då visste jag, då skulle jag dö. Och på det sättet så kom döden ganska nära in i mitt liv. Och det kanske var bra för mig. Döden kan ju vara en god läromästare för livet. Och jag dog ju inte. Jag kom ju upp. Jag kom tillbaka till skolan, det var vår, allting var förändrat. Men det var jag som var förändrad. Jag hade fått hjärtfel under den där långa vintern. Och jag fick inte hoppa hopprep och jag fick inte kasta boll och jag fick inte vara med i gymnastiken. Jag fick inte cykla, jag fick inte göra någonting som var
roligt. Och det där var nog lite knepigt. Men jag hade, jag tror faktiskt att den där långa vintern hade lärt mig någonting om ensamheten. Jag hade lärt mig att hitta på. Och nu så hittade jag bland annat på att jag skulle gå på Nationalmuseum. Och det var ju lite märkvärdigt, men vi hade varit där med skolan. Och dessutom så tyckte jag väldigt mycket om att rita och måla. Så att jag gick till Nationalmuseum. I början så var jag nog ganska främmande och skrämd för de där höga trapporna och de där stora salarna. Men så småningom så blev det faktiskt så att jag kände mig hemma där. Tavlorna fångade in mig. Det var så många ansikten på de där tavlorna. Det var arga ansikten och glada ansikten och snälla och elaka och gråtande och jublande. Det var underbart att det fanns så många ansikten. Världen liksom vidgades. Det fanns en chans att alla ullorna skulle få plats. Jag vet att jag hade en älsklingstanke den där våren som jag var väldigt förtjust i. Och den var så att jag tänkte att alla tavlorna på hela Nationalmuseum, både i de stora salarna och ute i de små kabinetten, alla tavlorna var målade av en och samma konstnär. Jag vet inte varför jag fann den där tanken så förtrollande, men nu tror jag ju kanske att det var så att det var skönt att se eller tänka att det fanns en människa som kunde hålla ihop så mycket. Därför att då fanns det också en chans för mig att hålla ihop alla de där ullorna. Jag tror också att det faktiskt var här på Nationalmuseum, på någon av de där rygglösa bänkarna, någon av de där tomma salarna där bara en och annan vaktmästare vankade runt med händerna på ryggen. Jag tror att det var där som jag kom på att det var väl klart att också vreden måste ha olika ansikten. Inte bara mormors upplösta och mammas sammanbitna. Inte bara den där skamliga och förbjudna vreden. Måste finnas en riktig vrede också. En tillåten vrede. En tillbörlig, ja nästan en helig, det kunde jag ju läsa om i Bibeln. Och om det var så att det fanns en helig vrede, då måste den vara tillåten för alla. Inte bara för männen, utan också för barnen och kvinnorna. För den var en urkraft som kunde förflytta berg. Men det gällde att lära sig att hantera den. Och långt om länge så kom jag ju på att man kunde skriva romaner med den vreden.